hur att balansera materiellt och andligt liv. Balansen. Okej, vi måste se vad som är målet. Och förstå vad som är målet med vårt liv. Målet är självförverkligande. Att förstå vårt förhållande, relation till Krishna, till Gud den högste, alltings ursprung. Om vi förstår detta, då kan vi också skapa en balans i vårt liv. Eller när vi sätter detta som målet i vårt liv, då kan det bli en balans. Man kan säga att någon kanske i sin entusiast i sin ungdom eller så blir munk. Och för att senare kanske gifta sig. Detta sätter vi som fullt möjligt inom Krishnarörelsen eller Krishna-medvetandets ram. Men vi kan säga att det är en fråga om att förstå vad som är målet. Och med det i sinnet, medan man håller det i sinnet i tankarna. Göra vad man känner eller känner sig behöva själv för att leva vidare med Krishna eller kunna fortsätta sin praktis av andligt liv, av andlighet och samtidigt så att säga, fungera materiellt. Och detta är, ska vi komma ihåg, detta är ett långsiktigt projekt. Det är inte bara för några dagar, månader eller några år. Detta är så att säga en fortsättningen på vårt liv som vi ska leva på ett sätt som är levbart men med rätt mål i sikte.